ska du säga som springer omkring och förstör gummibåtar? Hörru du, nu är du för fräck. Nej, låt bli min mössa! Ja, ta tillbaka vad du sa då. Aldrig i livet. Det här är myteri! Hörru, du behöver lugna ner dig. Gå ner i kajutan nu. Jag tar inga ord av dig. Ja, då släpper jag mössan. Nej, gör inte det. Nej, men inte mössan, Mona. Nej, inte mössan. Nej, men snälla, du inte mössan min. Får jag mössan? Får jag mössan? Du, Mona, var inte dum det här. Jag vill mössan. Jag vill mössan, säger jag. Mona, lyssna på mig. Jag vill mössan. Ge mig mössan. Ja, vad bra. Men lås inte. Släpp ut mig här. Herregud, jag är inte klok när han blir arg. Jag får kloster. Jag får kloster. Jag blir instängd här ju. Nu är det jag som förbefällt. Ja, du har ju landbyxor.